Och idag ska ni få se när han utsätter sig själv för sin höjdskräck. Varsågoda. Hej, du som är Daniel. Ja, det där är ingen fallskärm. Nej, jag heter Kurre. Hej Kurre, Daniel. Hej Daniel, välkommen. Det står ett jävla plan där. Ja, precis. Ett jävla plan, det är precis vad det är. Det här är ett jävla plan. Är det där en fallskärm? Ja. Om någonting skulle hända. Vadå om någonting skulle hända? Vi säger att en vinge går av. Har du lätt att må illa? Ganska. Ja, skönt. Då ska jag få en skrivpåse. Så, Daniel. Då går vi hit. Jag spänner fast dig nu, Daniel. I flygplanet. Ja. Hur kommer jag ur allt det här om vi måste... Om vingen går av, menar du? Ja. Iver, du är ivrig. Och vet du vad ivrighet är ett tecken på? Nej. Nervositet. Ja. Ja, det skrev du under på. Men hur kommer jag ur då, Uri? Det kommer vara ett tak. Nervositet, nervös. Den kommer vara stängd. Dra i golfbollen. Öppen. Dra i blåa. Inte nu. Då är du fri från flygplanet. Fri från flygplanet. Sen här, Daniel. Hade du en sån? Ja. Då kan vi göra film, kan jag säga. Men vi hoppas inte att det blir så. Nej, vi hoppas att det inte blir så. Ja, det här går inte så bra. Vi har lite problem. Vi får inte igång flygplanet. Nyckel nummer 19. Längre in i hörbaren. Vilken lucka är det av de här två? Främre eller bakre? Vad är det för luft som ska i? Det är en trekant på. Okej, okay. Okej, skriv mig i sig. Ja. Snälla, gör det där. Ted, nummer 19. Hylsa nummer 19. Längre ner. Är det ofta så här? Ja, ibland. Du ringer... Det är tur att det händer på marken i alla fall. Nu är det bränslet ute, det räcker väl det vi har. Ja, det hoppas jag. Ja. Och sen luften. Precis. Om du tar luften nu. Ja, men hur tror du att det sker? De håller på med luft som saknas i planet. Förra gången när det blev det här felet, Kurre, då stannade ju motorn luften sen. Ja, precis. Du behöver inte säga så, jag är redan... Hon är redan på att bajsa på mig. Ja, Daniel. Fast det blir... Jag hade aldrig... Vi kommer väl få se, vi kommer få se sen hur det slutar. Ja, om en liten stund, om 10 minuter någonting, får ni se resten av inslaget. Men jag hade aldrig gjort om det om jag visste vad som väntade. Det här går inte så bra. Snälla, gör det där. Ted, längre ner. Don. De håller på med luft som saknas i planet. Thank you.
herregud. Åh, herregud. Det var ju inte... Det var ju inte... Och jag brukar ha så lätt att fitta mina ord. Hitta mina ord. Lite tuffare. Nej, men jag är ju inte tuffare. Fy fan vad läskigt det var. Nej. Inget tuffare. Lite mer erfaren, men inte tuffare. Åh, herregud. Åh! Kudos! Hatten av! Ja, på riktigt, här, någonstans här går ju faktiskt gränsen för hur mycket jag kan tuffa till mig. På ja, men nu här nästa vecka inte... kommer vi ta ner ett snäpp. Ja. Ja, samtidigt som du sa att du tuffar inte till dig av det där. Nej, jag blir inte tuff. Jag blir mer... Ta inte det som en utmaning. Nej. Nästa vecka tänkte vi att du skulle få operera ut din egen blindtarm. Jag är rädd för massage, Adam. Jag är rädd för massage och lugnmiddag med ost från dig och vin. Nej, jag har sagt att jag är rädd för bröst och mums. Ingen som tror mig i alla fall. Vi får se om det kanske kommer en liten hem på god Adam för att han nu sätter mig för här. Ja, vi får se. Men bra, Daniel. Jag är imponerad att du klarar av det. Tack så jättemycket. Ja, verkligen. Lite, om man får säga det, lite fjompigt att kräkas mitt i, men vad fan. Du lät lite som en förlösande kvinna i mitten också. Ja, de har ändå klippt bort det värsta, kan jag säga. Nej, så här. Ja, så är det. Hej, tummen upp för dig. Ja, 7,5G. Snyggt bra jobbat. Ja, jag fick också en bild av hur jag kommer se ut när jag är 80 sen. Ja. När 7,5G tog ut sin rätt på det här. Den tycker jag vi ska klippa. Kan vi göra en t-shirt av den där? Om du lovar att kan på vi inte göra en t-shirt? Jag degar gärna. Jag har på mig, jag lovar. Jag kan också ha på mig. Ja. Bra, den ska vara som t-shirt.